Dahlström åker efter en örjaga så Gerinarna och Kynesnäs in pucken då till Roma som söker passning och det lägger sig som styr undan med klubban. Kommer Ögren, får med sig ja, möjligen Linus Johansson. Ögren håller i pucken. Ögren nu för Johansson. Johansson skickar ner den mot Patrik Lund. Inom tull. Johansson jagade tackling på Hasa. Högberg kom dit istället för Frölund och tog puck. Strömvall jagar mot Nygren. Max Friberg får pucken. Läge för Hens, men det är en för svår passning för Hens att hålla kvar på rätt sida av blå linjen. Lindroth spelar här. Edström som skjuter och tar returen och så här kommer Strömvall spela in i mitten för Friberg. Kvitterar, Skandinavium exploderar, 6-0-9, lika på ett. Säkert mål, det är egentligen Friberg som började med ett lugnt spel tillbaka till Folin. Och därifrån hämtar man fart och sen Malte Strömvall visar prov på sin skicklighet. Folin som spelar upp den, skott och sen ser vi här, skjut säkert hela Skandinavium till Strömvall som spelar Friberg till ett öppet mål. Här visar ju Strömvall sin skicklighet. Han skjuter ju 99 av 100 skjuter där, men inte Strömvall. Helt otagbart för Legacy i Färjestadskassen. Femtonde målet för säsongen för Max Friberg och ett lika i Göteborg. Toppen i poängligan, hela ligan, och gör sin poäng med sin bästa säsong i karriären. Får hon kull i närkamp med Roma, håller den längs sargen, Innala åker efter, Sjöholm är före. Torell fortsätter att sätta press och Frönda kan väl ta hand om den i mittzon, men det var ett temporärt ägande. Innala, ner mot Torell igen. Sjöholm är rygg på honom. Strålman där. Önerud skarvar vidare. Det är icing om det där. Då blir det efter 5.57. HV mot topplagen i ligan inför den här omgången. Ja, man har gått bra mot Smålandskollegan Växjö. I övrigt tunt, mycket tunt. 12 av 42 ihopspelade poäng. Ja, svårt att bryta tillbaka mot de tunga, riktigt, riktigt bra lagen. Det som talar för HV71 i fortsättningen idag, det är att man bara har en fight kvar mot topplagen, det är Växjö. Annars är man färdiga med topp 4. Hasa. Bra spelat för Folin som skjuter i mål! Frölunda gör matchens första mål i Husqvarna Garden. 6.08 på klockan. 0-1, Christian Folin. Han kommer ner där. Jättefina, lämnar backplats från blå linjen och möter upp den här pucken. Kommer in där. Bing. Ja, går den igenom. Vi ska titta här på Rönerud här. Ja. Sliter vi första stolpen. Tredje målet för säsongen för den defensivt inriktade Christian Folin. Fick en oerhört träff på den här pucken. Är det drömmen där som back att komma med stacken? Kommer ner och... Oj. Är det Fransson som skaffar sig ett ganska vettigt läge? Just när han kommer ner och tar det avslutet från slott. Roma lägger ner den i kortplanket, samtidigt pågick byte. Frölunda och Högberg
Den passningen för Tom Nilsson. Här är det Roma. Roma letar passning. Där det stod Örebro-spelare. Mitt i skottlinjen. Tom Nilsson hade jättemöjlighet. Nästa styrning, Max Friberg. Och nu är det ett hemmalag som trycker på. Det är 11-3 skott på mål. Och det är Jonas Ahnkjent som ser till att det bara står 1-0. Roma involverad igen. Bra rörelse när det till slut mynnar ut i en strålande passning, Linus Högberg, till backkollega Tom Nilsson. Och sen är det Tom Nilsson som lägger den på tejpen för Friberg, som tyckte att det var den sämsta styrningen han har gjort sen han spelade pojklagshockey i Skövde. Återigen ett intensivt Frölunda som vinner puck, vinner andra duellen, gör 2-0. Erik Borg kastar sig fram. Och Frölunda vinner varje duell och leder med 2-0. Och hemma supportrarna jublar åt ett Frölunda som bara trycker på. Och som sagt, Erik Borg, han bara går från klarhet till klarhet. Han som blev inlånad från Vita Hästen imponerade tillräckligt för att få ett kontrakt. Har även den här säsongen sakta men säkert börjat att överraska. Titta hur Frölunda ger Örebro väldigt kort om tid. Återvinner och snabbt kommer till avslut. Och sen är man först in i varje duell. Det här går inte för Örebro. De måste upp ett och två och tre snäpp. Och det är 2 minuter kvar den första perioden. Och det är Frölunda med självförtroende. Det är ett Örebro som är skakat efter den senaste tidens resultat som har varit ytterst tveksamma efter den suveräna... ...att avancera på Hem som täcker det där skottet från Sar som sedan hittar passningen över Frifors. Där är det där i. Och det där är det sista som händer i det numerära överläget. Näsén tillbaka i spel igen. Här kommer chansen igen för Sar. Ryfors finns också där inne. Här är Friberg som kan vända på spelet tillsammans med Edström. Näsén fyller på även han. Direkt från utvisningspåset. Näsén lyfter den utanför. Roma kliver in framför Adam Engström. Gör det där starkt. Engström biter sig ändå fast i finländaren och snor tillbaka pucken. Och så kan han vända på spelet och se om Rögle kan utnyttja det här. Är det Smeds som sticker den strax utanför. När skottet kommer från Axel Smeds så vänder det åt andra hållet. Och nu är det öppna spel och snabba omställningar. Och då kommer räddningsmålet för Frölunda istället när de vänder på spelet. Isak Born, 1-0 Frölunda. Ja, ett av få byten för Born i den här matchen. Är det till och med det första eller har jag missat något byte innan? Ja, första eller andra bytet i alla fall för Isak Born när han kliver fram som matchens första målskytt. När lagen byter chansen med varandra så är det Frölunda som utnyttjar spelvändningen. Roma med passningen för Born. Ja, direkt efter det numerära överläget Rögle när de ändå skapade hyfsat vassa chanser också i sekvensen efter så är det då Frölunda som tar ledningen via Isak Born. Ja, men få lida upp med läpparna, det där händer. Det är... Nej, det händer. Ja, men och det är bara att glömma. Det, jo, det förstår jag. Men... Alltså, jag fattar att det är tungt, men matchen fortsätter. De har världens chans. De har spelat hur bra som helst. Så du måste liksom bara släppa det där. Det tror jag nog Folin gör. Det är såklart att han får deppa några sekunder. Ja, det men det är ju ett fruktansvärt jobbigt mål att göra. Ja. Skellefteå, det är bara att tacka att ta emot här. Och... Ja. 6-4 alltså noterat för Per Lindholm efter 8-26.
Ja, jag tänker inte dra någon sträck över den här matchen än, med tanke på hur han har utspelats hittills. Tömmenäs. Sundin och säger Heikkinen utan klubba igen. Sundin trycker. Ja, säkert jättenöjd såklart. Och vi sa ju det, vi hade det på känn. Alltså, det bara måste komma ett mål med så många chanser han har haft. En återigen en Skellefteå-spelare som blir av med klubban. Ja, med klubban, ja, precis. Heikkinen igen. Det där är ju... Den tar på någonting också fram. Möjligen Petter Granberg, va, kanske? Ja, ska se här. Dels är en skymda Lindvall i det här läget. Ser ingenting, ser ingenting, ser ingenting, ser ingenting. Det går helt. Ja. Det är som en vägg med spelare där. Och skickligt gjort av Albin Sundin att hitta den där luckan. Är du det vi upplever den här fredagskvällen i Skandinavium? Hade man inte i sin vildaste fantasi kunna ana. 11 mål. Och det är kanske inte slut. Med det heller. Ja, viktigt här. Folin också inne nu i sitt första byte efter det olycksamma målet då för hans del. Johansson. Johansson tappar fästet. Sen då håller kvar pucken i anfallszon. Först på den pucken. Born tar plats framför mål. Born! Och så är det jätteräddning av Johansson med pucken i mål på returen. Niklas Las petar in reduceringen för Frölunda. Viktigt mål för gästerna. Frölunda får chansen till en snabb omställning. Sen med fart på skridskorna. Born framför mål. Jätteräddning Johansson. Lasse följer upp och kan peta in returen. Lite mer fart, men det räcker för Niklas Lasse. En av kulturbärarna som finns kvar i Frölunda. Som gör sin totalt 14:e säsong i Frölundas A-trupp. Ett viktigt mål för Frölunda. Alltså tre av de fyra senaste matcherna har Frölunda blivit nollade. Man följer ju mot Linköping med 3-0, Växjö med 3-0 och så ett lag till som jag inte kommer ihåg i stunden varför det. Men tre mållösa matcher. På kort tid. Öberg har puck. Högberg! Och trafik framför. Där såg han ingenting, Kruse. Högberg! Öberg! Max Friberg letar och letar. Högberg. Skottet kommer ut och ser! Viktigt, sa du, att få utdelning i nummer ett överläge. Otto Stenberg i andra målet för säsongen. Det här supertalangen som varit i första rundan av NHL-draften av St. Louis Blues. Så ska man spiska lite. Ja, det här gav en hel del energi och här flyttar man pucken från lågt upp till högt
byter sida, smask rätt upp i krysset, och det är kul att det är en ung karl som får göra det här. Och ja, den sitter ju väldigt, väldigt bra. Och Friberg är där framme och stör. Det är han. Otto Stenberg som är 05, kommer från klubbens egna akademi. Fostrad här. Ja, jättebra. Och just att han klappar till direkt, inga tveksamheter. Inte ens Kruse. Nej, Kruse har ju frisikt i det läget, men den sitter ju så pass bra. Det sker en förflyttning. Väldigt svårt att ta. Femenäs. Och man vet ju att den där klyschan med ett mål kan betyda så mycket. Vinner pucken så högt upp. Matte Strömvall nu. Högberg lägger in den mot kassen. Hopslag. Blir det Roma? Nej, det blir Albin Sundin som hade en väldigt fin fredagkväll i Göteborg senast. Högberg söker passning där borta. Inte så långt från att Matte Strömvall hade kommit åt den. Den här kedjorna börjar bra. Vi satte lite frågetecken för dem. Hur är energi och orken efter att ha så mycket istid senast? Det kan vara något problem för Roma, Friberg och Strömvall än så länge. Den pucken är faktiskt under takåsen och spelet blåses av när Elias Salomonsson lyfter den högst ikväll. 1:44 kvar. In i Skellefteåbåset. Imorgon kan ni streama Allsvenskan i fotboll. Discovery Plus TV4 Play gäller för Hammarby Elfsborg med start 18:30. Jag tycker väl inte kedjan här med Lindberg i spetsen har kommit loss. Skulle kunna skapa några anfall och med sin fysik vinna tillbaka puckarna. Lindberg hugger Heikkinen, det är Hugg som jagar efter den pucken. Här är Arvid Lundberg, en liten skarv in i banan som Frölunda på nytt kan vinna. Och kan vända spelet kanske innan han var på språng framåt. Kommer den sedan upp på volley och omställning. Ja, Hälström, jättebra löst. Tömmenäs, som liksom senast har börjat den här matchen flitigt på isen. 8 minuter i stinne Frölunda på nytt. Snorpucken högt upp i banan. Ska bra avslut från Innarna. Vilket skott. Och den sitter rakt upp i krysset från Jerry Innarna. Och Frölunda gör ett andra mål i den första perioden. Det här kommer efter 18 minuter och 56 sekunder i Skellefteå Kraft Arena nu 0-2. Är man het, då är det bara skjuta pucken. Innarna, han var faktiskt så nära att bli tremålsskytt senast. Hade ett läge i powerplay. Och blir då tremålsskytt och kunna avgöra den matchen. Fyller de på, flyttar upp pucken, Tömmenäs lägger ut den. Presspelet ligger nära, tar pucken från Oskar Lindberg. Några skär in i mitten, trycker iväg pucken. De tar på någonting på vägen in. Han är tar på Söderström definitivt, kanske på någon innan honom också. Nej, den går via målvakten. Ja. Bra vinnare. Ja. Och 2-0 Frölunda. Ja, drömstart såklart för göteborgarna. Men inte bara målmässigt. Nej. Precis som har varit inne på tryck på hela första perioden. Spelmässigt. Kommer inte loss överhuvudtaget Skellefteå. Inte någon gång. Det var egentligen första bytet som Linus Lindström försökte gå köksvägen. Det var då man kom in med fart. Med pucken i fart i anfallszon. Såg inte så mycket av de första matcherna här, men blir bättre och bättre. Grattis Tömmernes, 300 matcher idag, SHL. Lasu, Born, Hasa. Frölunda. Lasu tar hemtekningen för Isak Born. Hasa gör sig spelbar. Born avvaktar. Här är Hasa, låser framför mål och pucken i mål! Frölunda vinner mot Färjestad för andra gången den här säsongen. Och Niklas Lasu, är han dubbel målskytt? Då är han ju inget annat än kung av Bobby Myhn ikväll.
Ja, det är snyggt. Sen är det såklart lite flaxen tar på. Är det från höger skridsko insida, men han är där. Han finns där, han har gjort en jättebra match. Tillsammans med hela sin formation. Det var vad Thomas Mittell sa, ett så kallat skitmål. Jag tycker det är ett väldigt, väldigt snyggt skitmål. Och Roger Rönnberg får rejubla. Än en gång, vi tar en paus till TV4. Frölunda har vunnit i Skandinavium. Niklas Lasu, stormatchhjälte för hemmalaget. TV4 Play med intervjuer och annat. Niklas Lasu alltså, tvåmålsskytt och segerskytt för Frölunda som vinner med 2-1 mot Färjestad efter förlängning. Det är andra gången den här säsongen de möts. Båda gångerna 1-1 efter 60 minuter hockey. Förra gången vann Frölunda på straffar, nu gör de i förlängning. Och det är din gamla rumskompis som har det. Ja, han hade ju två olika mål. Det sista är med Lasu. Det första när han gör en pausfint och håller i och gör det så fantastiskt bra. Det kände jag inte igen. Så att, nej, kul för honom och laget självklart. Men en jämn match. Lite mycket kamp här i slutet. Mindre ordnat spel kanske i tredje perioden. Men ja, logiskt med övertid. Han tar ju lite grann ut varann. Skickligheten finns ju där. Så att, ja. Intervju Kajsa med matchvinnande Niklas Lasu. Ja, jag tänker jag ska börja med att fråga det där som Joel sa. Det var ett klassiskt Niklas Lasu-mål, det andra målet. Ja. Kanske inte det första, eller vad säger du? Nej, andra målet är typiskt Lasu-mål. Det är antingen sjukt fult eller sjukt snyggt, men jag vet inte fan om Joel har gjort ett sånt mål som jag gjorde på första dock. Du berättar, det är oerhört tajt här ännu en gång. Vad är det för match vi får se? Nej, men först och främst vilka matcher det blir mot Färjestad, alltså, skitkul. Det är hårt rejält, det är liras hockey, det är närkampen, men ändå liksom... Det är innanför ramarna liksom, så att, det är en grym upplevelse. Känns det extra viktigt att ta den där segern mot dem nu inför ett uppehåll och så vidare? Ja, men det är klart. Det har varit lite upp och ner för oss. Tycker de sista matcherna, oavsett vi vinst eller förlust, så tycker jag vi har liksom hittat en grund i spelet. Så att, det är klart att det känns extra skönt att kunna vinna här inför breaket. Edlund trodde att du skulle få vara kung av Avenyn idag. Vad tror du om det? Ja, vi ska nog hitta på något kul idag. Stort grattis. Ja, tack så mycket. I ett till stor del jublande Skandinavium då, det var... Klingberg som inte skapar något anfallare där. Det blir Fredrik Larsson som tar över istället. Andreasson sätter fart. Tar sig runt Malte Strömvall väldigt enkelt. Den stannar på Max Fribergs ben och ut i neutral zon. Friberg blir rätt ensam. Omar kliver ner och försvarar. Edström där. Eklind vinner tillbaka pucken. Andreasson ner för Linus Omark. Andreasson här kommer ett läge för Erik Gustafsson. Tömmernäs framåt istället. Tappar den där pucken Tömmernäs. Den går faktiskt fram till Malte Strömvall då. Malte Strömvall på egen hand och där sitter 3-2 för Frölunda. Malte Strömvall helt själv. Men det där är spetskompetens. Det har han visat med rejält eftertryck, inte minst andra halvan av säsongen. Där Malte Strömvall sätter 3-2 Frölunda. Från... Någonting som inte så... Det var Tömmernäs som höll på att tappa pucken här när han var på väg framåt. Ni ser att både Omark och sen är det Erik Gustafsson som får tillbaka den. Men det där är ju väldigt, väldigt skickligt av Malte Strömvall. Bara suga in pucken. Skapas utrymme för skottet och Malte Strömvalls stora erkännande när han kommer tillbaka till SHL. Det är det ingen som tvivlar på längre, om det ens någonsin har varit någon som har gjort det. Intressant att se vad det gör för Luleås då. Positiva trender de senaste minuterna innan det där målet.
som har varit alldeles fantastiskt, men även varit bra i stora spelet. Vi nu ska teka, då finns Brickley som back, men Frölunda håller på att göra ett misstag direkt i uppspelsfasen. Niederback var det som låg och tryckte. Tom Nilsson tacklar till Ranta. Strömvall, samtidigt som publiken jublar, det gör man alltid när domaren går omkull. Mer från Strömvall och den där passningen under. Målet för Tom Nilsson, passning Strömvall. Jättefin. Tom Nilsson smyger ner bakom och det är Niederback som bara tittar puck. Han trycker den på ett. Det är jättetuff start för Olle Eriksson Ek som inte har stått på väldigt länge. Han börjar matchen. Så jag tycker Frölunda börjar den här matchen. De första momenten är det Folin som sullar med pucken till en början. Uppspelet när Friberg ska slå den emellan. Man lever lite farligt och sen kommer det här. Så ja, viktigt mål för Frölunda. Så sätter tonen direkt och vi pratade med Roger Rönnberg inför matchen nere här i katakomberna. Och han ville ha den här tydligheten, han ville ha mycket mer stringens framför målet, få backar att delta. Helt enkelt vara mycket vassare. Han tyckte att de hade varit slarviga. Mer Frölunda kommer här. Pontus Johansson testade skott. Lindrot. Friberg in i anfallszonen nu. Strömvall går mot mål. Backsningen så där. Målen fram till Strömvall. Rydahl. Lindqvist i ryggen. Strömvall kommer dit och hjälper till. Friberg spelar in framför mål. Strömvall. Limbo med räddningen. Så läget för Tömmernes i mål! Frölunda kvitterar 1-1. Henrik Tömmernes. Med sitt andra mål den här säsongen. Efter att Rydahl och Friberg grävt fram pucken och Strömvall. Klokt spelat bak till Tömmernes och då är Lindbom lite ur position efter att ha gjort en fin räddning i första läget på Strömvall. Snabbt uppfattat av Strömvall. Tömmernes med skottet i mål. Ja, 1-1 i Karlstad. Ganska ont där. Mm. Lite behandling. Verkar inte vara någon fara ändå. Tickning. Oskar Lindberg mot unge Noah Hasa. Han har nog lite ont ändå, men kroppsspråket säger det. Lindberg tar åt sig den pucken. Tappat puck, Noah Hasa dansar sig fram, vänder, vrider, letar alternativ. Det är Torell. Torell! Mycket stabil framför! Och det brukar ge resultat! Frölunda starka! Och den där pucken är 1-0! Och det är Noah Hasa som gör det! Det är Noah Hasa som ligger bakom sekvensen från start till mål. Här är det Torell som skickar in trafik framför. Och då vinner Noah Hasa den duellen. Så många mål i SHL som går till på just det här viset. Med så duktiga målvakter så krävs det trafik framför. Tredje målet den här säsongen för Noah Hasa.
Frölunda på nytt. I bra möjlighet. Rohomas bäckenpass något brant. För Innala som han hade fått ett friläge. Med Frölunda som spelar brett runt. Bra rörelse. Här är det tidigare här Max Friberg får det här läget när Ola Alsing kommer och sätter press på Rohoma. Han hittar in ett spel, men det, vinklarna är så dåliga. Han kommer så pass nära. Det blir inte jättefarligt, men Filip Larsson har ju varit alldeles strålande. Där kommer det igen. Och bättre chanser som skapas det här powerplay-spelet jämfört med det i den första perioden för hemmalaget. Nu är 20-talet sekunder som återstår och ny enhet in på isen. Sorell. Sorell får tillbaka den där, Linus Högberg. Nada! Tredje matchen i rad är det Jere Innala som gör öppningsmålet. Han har gjort det i fyra av de här sju kvartsfinalmatcherna. Han gillar att göra just 1-0 och han är också den här matchseriens vassaste målskytt. Det här är femte fullträffen. Så det är Torell som vill spela bak den, men den kommer fram ändå i och med att den tar på en skridsko. Sen flyttar man pucken här över centrallinjen. Jere Innala kan skjuta runt Ola Alsing på det här sättet, och där vill man att backen ska ta bort den stolpen. Men Jere Innala, han är het. Han är ruggigt het. En tackling utav Lindholm där på Isak Born. Han lär Linus Högberg sen och sen slår han bort pucken. Han ska själv här och systemar. Det är för Jere Innala. Han ledde skytteligan senast de här två lagarna att få se över. Det är helt galet Jere Innala. Rantat över. Vi gärna utmana själv, vi gör det där också, men vi blir av med pucken. Klockan tickar ordentligt här förmodligen nu, bara 7,5 minut kvar av den tredje perioden. Lindberg tappar pucken. Södergran till Vignoa, tillbaka till Södergran. Rubins över här till skott från en snävinkel från Rundblad. Och så vänder det igen. Klingberg har med sig alternativ. Klingberg här då tillsammans med sen. Klingberg gör det där hur snyggt som helst när han drar in pucken och sätter 3-1. Det är ett kolossalt vackert avslut av Carl Klingberg. Han gjorde mål mot Oskarshamn. Ett mål som han tillägnade sin farfar som nyligen gått bort. Och det här målet fram till 3-1 är ju... Framförallt avslutet är ju hur snyggt som helst. Kolla på det här från Klingberg. Bara suger in, trycker in rumpan. Och Rubens spelar ju, ja, han täcker mer passningen där. Och det är väldigt, väldigt snyggt uppfattat där av Carl Klingberg. Tredledning då för Frölunda. Dickinson. 8.32 kvar på klockan. Och Frölunda har klivit upp i nivå jämfört med andra perioden. Lasu har ju ett ypperligt läge, men när ni ser reprisen, tänk då på hur nära kroppen han får pucken. Lasu, väldigt svårt att få till ett avslut. Då så säger vi också den där sekvensen där domarna läser spelet bra. Rappar han på Isak Born, fin tackling. Och mål! Och tar den ifrån! Det är 5-2! Det är Noah Hasa! Hur fick han in den?
Frölunda vinner åter en duell i kortplanket. Pucken når Noah Asa som blixtrande snabbt virkar upp den. Vi tittar igen. Här kommer... Ah, men det är ju väldigt smart av Öberg. Och sen knäpper han in den. Underkant ribba in. Eller? Ja, den går i vilket fall in, men det är ju ett förnämligt förarbete av Linus Öberg. Och Frölunda som blev satta under press. Ja då, åter en tremålsledning. Och med 8 minuter kvar skaffat sig ett oerhört fint utgångsläge för att bryta Växjö Sweet på 6 raka segrar mot göteborgarna. Här är det Robert Rosén. Elegant tar han sig förbi. Ja, när de möttes i fjol, då var det tätt och jämnt. Det blev förlängning eller straffar 3 av 4 matcher. Men det var också Rögle som ofta drog det längsta strået, vann båda matcherna här i Skandinavium till exempel. Öberg gör det som hämtar upp för Frölunda. Innala tillbaka efter skada senast. Han är för Rydahl som sätter in framför kassen. Innala fortsatt med kontroll på pucken. Pasa. Och han är på mål därifrån! Filip Pasa öppnar målskyttet den här lördags eftermiddagen. Och det är jubel i Skandinavium. Ja, det är en drömöppning för Frölunda och det är just Gerinnarna som är tillbaka. De sätter upp det där spelet och drar ner på farten och hittar en fin passning in i mitten. Träffar Linus Öberg. Eller om det är en styrning, men oavsett, Linus Öberg kommer att få det där målet. Men jättefint uppsatt av framförallt Gerinnarna. Får de utdelning tidigt i matchen Frölunda, något de har haft lite problem med innan att ta vara på chanserna och sätta sig i en ledning. Här kommer möjligen en replik då när Rodrigo Abbott försöker ta vägen fram där. Gregoire. Och vi ser Wittgenberg som är målskytten. Filip Hasa är den som kastar in den där pucken framför kassen. Ja, men den där, kolla här då, Niederbach. Niederbach trampar runt till Augustberg. Brickley. Larsen når inte hela vägen fram. Niederbach igen. Då rör den framåt till att Frölunda kan gå på kontring. Men det är Brickley som är först. Jens. Gäller att spela enkelt nu. Hitta något lättblad. Det var en bra lösning. Fram till Max Friberg. Friberg nyper till utanför. Skotten i andra perioden just nu. 7-0 till Modo. Lös puck här för Malte Strömvall som hade en i stolpen. Hur gick det för Brickley? Han uppe på benen igen. Strömvall skickligt. Har alternativ på backplats. Lindroth vill ha den. Får den först här. Kan nypa. Skickar den ner mot Malte Strömvall. Det är 2 Frölunda spelare som ligger ner framför mål. Men där är returen av Malte Strömvall. Det är kvitterat. 2-2. Mål för andra matchen i rad. Han öppnar målkontot. Nu kommer han på en ström. Han hade en i stolpen tidigare i perioden. Nu är det 2-2. Riktigt snyggt av Frölunda. Snabbt flyttat. Man ser att det är väldigt många Modospelare som har åkt framåt. Och han är helt sopren där borta. Malte Strömvall. Svårt för Olle Eriksson Ek att hålla upp i kroppen. Det är kvitterat till 2-2. Första skottet på mål för Frölunda i den andra perioden.
Malte Strömvall då. Avgörande mål mot Örebro senast. Och nu fram till 2-2. En passning för Valle Valterås som spelar. Den bakom mållinjen. Ejdsell, Nilsson. Ejdsell där med långa klubban och snor den från Hasa. Spelar Kjellman, Nilsson fanns, leder framför Johansson. Folin delar ut en tackling så Nilsson åker i isen. Strax slutminut av första perioden, 1-1 är läget. Lite tempohöjning den senaste minuten här. Klingberg. Lasu. Inte så många alternativ. Här får den ändå till Klingberg ner mot Born. Tar pucken i närkamp med Tomášek. Nästa kamp mellan de två igen. Born fortsatt med pucken under kontroll. Born för Lasu. Frölunda spelare söker sig alltid närmare Legacy. Här är Klingberg. Lasu hämtar pucken. Lasu spelar för Tom Nilsson. Tom Nilsson Högberg. Skottstyrning och Frölunda gör 2-1. Tung Frölunda byter resulterar Isak Born 26,8 sekunder före vilan. 2-1 i Skandinavien. Här är ju det som Frölunda är allra bäst på när man får gå med en, två, tre spelare och checka fast dem, liksom gneta, jobba fast dem. Sen få upp den på back och in med trafiken framför mål. Det är Born som vinner kamperna bakom eget mål. Högberg som skickar in den och sen styrningen från Born framför Tomášek där som inte riktigt har sin klubban i ryggen. Måste man som försvarande spelare lyfta på Borns klubba, vilket han inte gör. Skickligt dock att Born och få klubban där. Men det är ju frukten av det här intensiva pressspelet som Frölunda är så bra. Och Isak Born, han vann allt mot David Tomášek i det där bytet. Ja, varenda närkamp. Ja, bena går som trumpinnar på Born. Jättebra byte från honom. Tredje målet för säsongen. Isak Born 19:34 på klockan och Frölunda har vänt 0-1 till 2-1. Och liknande. Spelarna inte snabbar sig och det får man göra och det klarar man. Det hade varit något det. Ja, Keito. Ja, det var det säkert. Såg till att det inte blev stjärnmål. Det var ett jätteläge innan. Alltså Leksand sätter en 5-6 direktpassningar på bladet. Innan de skapar ett bra läge här med 1:20 kvar. Nu är det 45 sekunder kvar. När Anton Johansson driver puck får inte med sig den riktigt. Lindholm får chansen. Droppar höga avlastare. Klus. Ner på djupet tid, av Östman. Mycket tid kvar, en halv minut. Roman försöker fånga in den pucken. Får Leksand till, någon möjlighet till det får man inte. Här är Mikael Roma. Dribblar och spelar. Och här kommer väl avgörandet då för Linus Näsén. Frölunda kommer att vinna i Skandinavium. Det kommer att vara 1-1 i kvartsfinalserien när den vänder mot Dalarna i övermorgon. 4-2, 16,3 sekunder kvar. Ja, men Leksand gjorde ett gott försök. 1:10, 1:15 kvar så har Leksand, kanske är det här läget. Nej, den här kommer man nu med pucken och avgör. Men som sagt, en minut innan dess, fint spel med Selariks kedja får man väl säga innan den sen slänger in det där i tombur. Så gör man ett väldigt gott försök, inte alls långt borta från att Leksand gör tre lika. Nej. Ja, det var det där. Två lika. Man känner att Frölunda är nere i lite mer. Här är det bra för Frölunda. In alla spelar för Folli. Mülleri. Ligger tätt på Hens. Och då kommer utvisningen på Mülleri. Kruse är frustrerad efter det där. Och slår klubban i buren, målvakten. När Mülleri åker och sätter sig efter situationen vid sargen. Det är en hakning. Och Frölundas första numerära överläge i matchen. Här har vi då Mülleri. Som hänger på Hens som ju faller rätt lätt. Men Mülleri är ju där med
armarna om hens. Och Frölunda får möjlighet då. Fem mål på sju matcher för Frölunda. Totalt sett trea i ligan. Snittar man ett insläpp per match också. Oskarshamn i det här läget och mål in alla. Direkt på teckning, det tog inte många sekunder. Sjunde i powerplay för Innala som är stekhet i den här spelformen. Det är Frölundas bästa målskytt i powerplay. Och han behövde inte många sekunder. Tog det en, två sekunder eller? Det är small direkt bakom Kruse. Med ett fräsigt handledsskott, dragskott. Direkt på teckning alltså. Kruse hinner inte över. Jag vet inte om det är någon touch heller, utan det är ett välplacerat skott som Kruse säkert vill ha. Tillbaka. Men Frölunda har vänt på matchen. Jere Innala. Det är en av seriens bästa målskyttar också i just powerplay i hela ligan. Med de där fullträffarna, sju stycken numera. Klingberg. Vaktande här, offside. Hur reagerar Oskarshamn på det här nu? Quinn vill ta fram pucken. Näsén. Max Friberg, kvällens man. Näsén. Friberg. Högberg. Högberg. Och trafik framför. HV tvingas skicka undan. Högberg hämtar. Isak Bohn, fräckt försök och han är blixtrande snabb. Och han in och vinner den duellen, Isak Bohn. Och så Gustav Rydahl. Och så Isak Bohn! Framspelad av Gustav Rydahl! Och det är 6-4, 2:49 kvar. Och då är det nästa miner från ena sidan. Och ett gungande hav på den andra. Det är en osannolik vändning. Och det var inte Bohn, utan det var Öberg som satte dit sitt fjärde mål. Här är Isak Bohn som har pucken. Och så Rydahl in med den. Och jag trodde det var Bohn, men den tar på Öbergs klubba och in. Men Gustav Rydahls slutdel av den här matchen har varit oerhört bidragande för Frölunda. Oj, oj, oj vad det gungar här nu. Och Frölunda ser ut att behålla hemmasviten. Ser ut att gå mot sjätte raka hemmasegen. Och vem kunde tro det efter 20 minuter. Och som de lider. De som tidigare dansade, kramades. Och var så oerhört lyckliga. Det är ett känslospel som blir så väldigt påtagligt när det här händer. Kalle Klingberg för Frölunda. Frölunda samlat.
Frölundas sätt att försvara sig. Det är väl den stora delen från en höst där det svajade till ett stabilt spel. Det kommer in alla bra läge. In! Aj, aj, aj! Det var både sött och satt i den handledan, upp i krysset, Innala 3-1 Frölunda. Strålande förarbetet är sen, men gisse så han trycker dit den. Boom, ja. Ja, det är så pucken ska sitta. Och ger Innala. Gör mål nummer 16 för säsongen. Vackert mål av finländaren Jere Innala. Frölunda som... Vi ska spela 5 minuter åtminstone då. 3-3. Och Malte Strömvall hoppas att han ska få göra sitt första mål i Frölunda-tröjan. Från Chicago Wolves närmast. Där är Mattias Bromé. Som har fått tillbaka en hel del av självförtroendet om han nu är hade tappat det efter en medioker inledning. Skott på mål ikväll. Nummer 56, Robin Norell. Målskytt också. Lasu, det här är en 2-1. Det är Tömmenäs. Han har med sig Strömvall. Strömvall i mål! Malte Strömvall knäcker målkoden! Efter 18 möjligheter och 19 stolpträffar så går han in för Malte Strömvall. Och Frölunda vänder tillbaka och hittar en väg till seger. Och de fortsätter att vara spöket Laban, Labolina och allt vad det heter. Det är som förgjort för Örebro att vinna mot Frölunda i Skandinavium. Tömmenes passning är läcker, stenhårt. Och det är stolpe in. Och det där behövde Malte Strömvall med sitt snabba nyp. Så är det där bara början. Det kommer smälla igen. Var så säkra. 2 bra lag. Tätt, tajt. Och det kunde såklart slutat precis ut som helst det här. Malte Strömvall. Mer från Strömvall. Här läge. Högberg missar pucken i stort sett. Annars hade han bra skottläge. Strömvall. Här kommer Tömmenäs tillbaka. Det var inte Högberg, det var Råhomma. Råhomma, här är det Innala, Innala. Och Råhomma, Råhomma letar, hittar tillbaka till Tömmenäs som skjuter och blockerat avslut. Nästa försök är Kalle Kling. Malte Strömvall. Malte Strömvall. Halvminuten, ytterligare 5-4. Boxen blir allt mindre, här Råhomma, Tömmenäs. Och Råhomma skjuter i mål! Han kan skjuta! Mikael Råhomma! Han missar pucken i första läget. Men i det andra
så smaskar han dit den. Och inte ens Jakob Johansson han med den förflyttningen. Spel nummer ett överlägger och om man får lite mer tid. Då visar han spets och Frölunda är med i matchen. Tömmernes förarbete. Pang! Boom! Swish! Upp i nättaket. Ja, det är ju en jättekaramell. Nättaket, krysset. Kalla det vad ni vill, men det är 1-2 på tavlan. Samtidigt ser jag ju sig en domarkonferens där nere. Som säger vadå? Nej, de skulle bara prata ihop sig där om vem som skulle bjuda på semlan efter matchen. För det är ju fettisdagen och då vill man ju ha en morgon, en middag, en kväll. Han har gjort 4 mål nu, senaste 7 matcherna. Mikael Råhomma som har de där egenskaperna som kan vara matchavgörande. Det är ju en sån här riktig spetsspelare när saker och ting fungerar för honom. Finsk mästare. Vad hände här nu? Domarna fortsätter sin konferens. Tim råkar på en 2-minutare delay in the game. Och Ante Karlsson ser ut som att han har tappat hatten på semlan och undrar vem som tog den. Lundin får åka och sätta sig. Jag vet inte om det är ett lagstraff eller om Lundin själv gjorde någonting. Delaying the game när spelet var avblåst. Till och med Roger ser ju faktiskt förvånad ut. Men ja, delaying the game är i alla fall det som är anledningen till utvisningen. Och exakt vad som hände där ute, det är något oklar över. Tekningen ska tas om i vilket fall som helst. Och Frölunda som alltså gjorde 1-2 av Mikael Råhomma i spel 5-4 får spela ytterligare 2 minuter i den här spelformen. Frölunda. Och ja, Frölunda har totalt släppt 20 mål i boxplay. Larsen som spelar enormt där har bara varit inne på 5 av de 20. Karlqvist. Sohorna. Den pucken är för Quenneville här. Karlqvist som letade efter en Jacek som stod fri vid bortre stolpen. Jacek, då börjar den pucken och studsa. Och då är det friläggen här. Hasa! Hasa lägger en passning! Det var det kyligaste av det kyliga! Han lägger en liten myrpassning som Max Friberg kan lägga in den i öppet kasse. Det är 2-2! Och Frölunda gör mål för andra matchen i följd i boxplay. Oj, oj, oj! Vad han pustar och tänker att det kan inte vara möjligt till Lander, men det är det. Det är Jacek där som har ju otur för pucken börjar studsa. Men Noah Hasa, hur kyligt är inte det? För att lägga en sån liten mjuk passning, det är inte helt enkelt. Och kapten Friberg får nöjet att
dra in kvitteringen. Poäng bäst i Frölunda, Max Friberg. Fortsatt spel 5-4 för Oskarshamn. Oj, vilket käftsmäll för Oskarshamn. Ledning med 2-0 inför. Titta på Oskar Langs jätteläge här dessförinnan när den tar i sargen bakom och Werren och dämpar den pucken och skjuter i stolpen för att sen ta betalt längre fram. Inblandad i hettan här både en, två gånger. Där får han upp den returen. Pucken som smiter i mål från Oskar Langs klubba. Fyrande på borta stå. Och en välfylld borta sektion. Tömmernäs kan han dra igång en spelvändning. Born fyller på bortre. Klingberg finns som ett alternativ. Även han och Isak Born dyker upp på returen och då är det hemmaledning igen. Och då kommer en relativt kvick replik och så får de utdelning på en av de spelvändningarna Frölunda när Isak Born dyker upp på den där turen och sätter göteborgarna tillbaka i ledning. Det är Tömmernäs som tar pucken framåt här. Sen lägger den på bortre benskydd på Filip Larsson som inte lyckas få den här returen ner i hörnet. Och är det en jättedålig retur. Den där måste ner i hörnet i det här läget. Isak Born påpassligt. Det här är en kille som gör ett jättejobb i det tysta. Och äntligen ta betalt för allt det jobb och slit. Det är lite mål också. Det är en svag retur. Målet för Isak Born då. Ser vi Sundin inne här igen med Högberg. Jag har faktiskt inte sett Tom Nilsson nere i båset. Jag har försökt lokalisera honom. Sen är det svårt att se varenda spelare där. Men det kan nog vara så att Tom Nilsson kanske har klivit av. Nu följer vi här. Holgerwax. Passningen från Innala. Något för brandslagen. Nässén. Lunda som är dåligt i powerplay utan man möter ju en otroligt skarp motståndare också. Och så är det. Det är en kod de måste knäcka här för Lunda. Salomonsson skickar pucken här i spel. Och det är väl en touch. Signalerar domarna för. Ja, det var ganska solklart så att Frölunda publiken här försöker påverka domarna ändå. Här har ni det igen då. Går väl via Romans klubbar. Ja, ganska tydligt. Publiken blir arg, fast de ser reprisen. Det är underbart. Ja, det är fredagkväll. Det är verkligen fredagkväll. Lindholm mot Roma. Roma tar den här titeln och skottar då! Varför ställa upp och spela tråkigt powerplay-spel? Och varför tillåta Skellefteå att sätta press när man bara kan vinna teket och smälla dit den? En ruskig kanon som Innala får till här. Rakt upp i krysset, helt utan chans för Gustav Lindvall. Vi ser här, smack! Undermålet i slutspelet för finländaren Jerry Innala och Frölunda nätar alltså 5-4 spel mot Skellefteå. Ja, otroligt viktigt för Frölunda just. Vi har ju pratat om det tidigare, pratades om det förra matchen. Frölunda måste få igång sitt powerplay. Frölunda har chans att rubba Skellefteå. Riven tackling på Hugg. Nästa tackling kommer för Oskar Nilsson på Isak Born. Och den där varianten har ju Frölunda prövat ett par gånger. Roma ska vinna tekning, snett bakåt till Innala som ska skjuta. Nu lyckades det till 100%. Perfekt. Frölunda med Strömvall, Tömmernäs, Innala och Rydal.
När Frölunda vinner teckningen i offensiv zon får man ofta hämta dem i mittzon. Det kanske är att backarna är så överraskade att de vunnit teckning så de är inte där. Strömvall tar in pucken. 4-3 gäller. Innala. Tömmernäs, målskytt tidigare ikväll. Innala. Malte Strömvall. Framför kassen står Gustav Rydahl. Strömvall med den passningen som var väldigt läcker, men Innala fick den för nära kropp när han skulle gå på direktskott. Tömmernäs. Strömvall Malte. Tömmernäs Henrik. I mål! Henrik Tömmernäs, ja, han bidrar mer och mer offensivt. Han gjorde mål för 3 kronor. Han gör 2 ikväll. Han är främsta anledningen till att Frölunda vinner det här. Med 4-3. En match som har svängt åt olika håll. Robert Olsson, Skellefteå, hamnade tidigt i 2-0 underläge. Visade där upp, därefter upp ett klassiskt spel. Tog sig tillbaka. Framförallt då genom ett suveränt powerplay. Samtliga 3 mål i den spelformen. Och så får Frölunda till slut avgöra med ett powerplay-mål. Så totalt 4 mål i matchen. Samtliga 4 Frölunda-mål av backar. Och det är en handledare där Tömmernäs är kylig. Och han väntar. Och Gustav Rydahl gör det främsta jobbet. För han sätter ända lykten så nära Linus Söderström som möjligt. Och då mer smeker Tömmernäs in den ganska högt mot krysset utan någon större fart, för att han vet att det behövs inte när han räknar kallt med att Söderström inte ser pucken. En till stora delar väldigt underhållande match mellan 2 bra lag där Skellefteå hamnade tidigt 2-0 underläge men visade ju en väldig klass. Och som sagt, känslan av att offensiven med den snabba skridskoåkningen, de hårda precisa passningarna blir allt bättre för Skellefteå. Den tycker jag absolut.